En piggare och fräschare Niklas Mattsson har kommit till första breaket dag 4. Hur känns det, Niklas? Det känns bra idag faktiskt. Jag är lite piggare i huvudet och fick sova ut ordentligt. Så lyckades jag dubbla upp rätt tidigt. Ja. Så det känns bra idag. Hur mycket är du uppe på? Nu är jag 170. Jag tappade precis en ganska stor pot. Okej, okay. Ja, det är bra. Vad var det med dig igår? Jag var bara med flit. Jag hade inte ätit något. Så. Mm. Det är viktigt att äta och dricka alltså? Ja, jag kommer på det också. Ja, men det är bra. Okej, okay, kör hårt så ses vi sen. Yes.